på väg mot er. Han är på väg mot oss. Lägg ett ut och lägg spikes. Ja, jag har den. Kom igen, lägg till den! Jag glömde att man skulle ha stor bokstav först, så jag försökte 10 gånger så det låser sig 30. Ja, men alltså du är ju standardlängd grejer hela tiden. Du är fan hjärndöd. Nej, det funkar inte, men det löser nog detsamma igen. Vi provar igen. Ja, men det måste alltså, har du testat att starta flashing lights någon gång, Rasmus? Nej. Nej, alltså det är så jävla B. Det är som att du sätter in en skiva i datorn och börjar installera den. Men varför ska vi köpa det här skitspelet? Alltså det är helt otroligt. Det suger. Ändå är det så jävla taggade på det. Alltså det är helt sjukt. Vilka jävla meny de har i starten. Det är helt sjukt alltså. Ja, jag ser det, men det står single player och online. Ja, chattings också. Ser den här rutan? Man får ju börja, Rasmus. Jag ska ta Ultra. Ja, jag gjorde också det, men då kanske det blir lagg, alltså. Det är rätt hårda grafiker, det här. Laggar man på det spelet, alltså, då är det helt insane. Hur? Så. Get over here! Oh, speedgun! Kolla! Ja, det där är faktiskt nice. Den ser inte så fin ut, bara. Aj. Men alltså, hur kan det vara 2018 om man gör så dåligt spel? Engine on, K. Fan, nu byter jag roll här, fan. Chill. Hur är det man sätter på sirener? Åh, oh, jävla! Det var fan gött att köra bilen där. Och driftan. Firefighter har fan en dörr. Det är det enda de har. Det, ajajaj. Vi måste åka på larm tillsammans. Det här är min bil. Ska vi ta det där då? Suspicious activity. Länget. Jag har inga skott kvar. Fyll på i trunken. Fan, i trunken. Reload, R. R! Men nu kör vi. Lennon, hoppa in i din bil. Ska du hoppa in i min eller ska du åka själv? Nej, jag åker själv. Jag hoppar man in. K för att sätta på engine var det, va? Så ja. Klicka musknapp på dörren, sen klicka in. Ja, jag sen klickar du K för att dra igång engine. Otherwise! Ta det lugnt! Ettan för blåljus. Det är suspicious activity hitat länge, tänk på. Men var sitter jag på ljud då? Tvåan. Häng på mig, boys. Jag har larm. Suspicious activity. Vi kanske inte behöver trippla enheter, men... Jo, vad är käften? Det är fan som om det är skottlossning nu, alltså. Hela gänget är med! Oh, det är något skumt som händer i området, boys. Kolla överallt. Jag körde fel! Och runt och kolla om ni hittar något skumt. Jaha, jag hittar vad som helst. Jävlar vad man slirar. Nej, men någonting skumt är som händer. Suspicious activity. Jag tror jag har min del, kanske. I don't know. Oj, jag hoppar ut här. Jag har slå av ljudskiten, för då tror jag att det är någonting som händer då. Vem är det som springer där? Det är Waze. Vi drainar. Jag har inga skott på mitt hit. Jo, 2 skott. Okej, nice. Jag kan inte skjuta i värmen. Är det någonting på taken, eller? Oh, shit! Nej, bilen kan ju faktiskt lägga av utav det. Nej, jag ser 2 pers. Här! Åh jävlar, jag tar den med gröna. En springer! Hur hoppar man ut? Klicka musknappen, den står still i bilen. Ja, jag har den där borta, boys. Och jag fick en, okej. Boys, back up is needed. Ja, jag kan se, han kommer! Va? Jävlar. Han springer iväg, boys. Där, jag ser, läget, jag kommer. Vart är han? I got him, läget, sir! Ah! Jag tror han kanske är... Fan, tänker jag vägen? Jag har han. Ah, han är där borta. Taser! Åh! Med det där fattiga spelet. Såg du det där? Nej, jag missade. Ja, jag tog den andra, nu jävlar. Vi måste förhöra dem. Handcuff. Länget, söker du igenom han, eller? Vad som är sjukt. Aggressive driver, men då blir det lite biljaktig. Ska vi köra först? Kanske ta det lite mer seriösare i så fall. Ja, vi kör först. First person, boys. Ska vi göra det? Ja, det är fan god känsla. Nej, jag kände fel, boys. Fine. Du är fan ledningsfördörd, vi följer dig, vet du. Okej, ja. Men nej, jag följer Rasmus. Det är lite gött i första person att se bilen framför också. Nej, du får snacka i radion också. Vad är det du åker på? Jag vet. Jag åker på aggressive driver. Kaffepaus. Jävlar, du kör vinglet då, länge. Åh, jävlar! Okej,
okej, vi är snart fram. Ja, ni är inte snart framme, jag är snart framme. Red vehicle seen in area, locate and stop it. Då får jag ett alkotest och sånt. Alltså det här med första person vet jag inte om. Kolla bakåt, man ser ingenting. Fan, ska man backa? Man ser verkligen ingenting bak. Jag har den här framme. Jag går i första alltså. Och jävlar, ni är på väg mot er. Han är på väg mot oss. Lägg ett ut och lägg spikes. Jag har den. Kom igen, lägg till den. Kom igen. Den jävla. Kör för fan, boys. Ja, nu jävlar. Axel, vi bockar de vägen. Ja, bra, vi tänkte samma alltså. Eller så bara trycker vi till den här från sidan. Oh! Get out of the car! Ah! Ah! Lägg ut! Axel, vi får! Ah! Axel, kolla mig! Nu jävlar! Där är det pit! Pit success! Jag försvann ut i skogen då. Axel? Axel. Ja. Men alltså, håll direkt till bilen som kör runt. Vänta, jag har någon öppen typ. Tänk om man är 10 stycken på detta. Det är gött att trycka till den alltså. Appar ut! Öran! Taser! Den nojt! Där! Fan, det är lite kul här ändå. Nu då? Vi kan ta höger här. Fortsätt så, ja. Ska vi ut i öknen? Ja. Så fortsätt bara här nu. Ja, Axel, märker du att det var från vanlig skog till Parmel? Bara nu är vi i Texas. Ja, helt bra. Akta Petter som sitter i skog med hagel. Vilken skog? Ja, men bakom en palm. Vänster, det brinner vänster. Ser du inte röken? Jävlar. Jävlar, där borta. Axel, ja. För det står att de ska ha fixat att man fötten inte sticker ut, men jag ser det. Gillar att du får ett alarm som är längst ut på kartan. Det brinner. Han håller på att brinna upp där. Oj. Jävlar, okej. Vi får upp vårt vapen då, eller bränsle. Här, trunk. Jag tror man måste in i trunk. Ja, jag måste in i trunken kanske. Oh, water hose. Vänta, va? Attached to a fire hydrant. Nej, hur gör han? Fire extinguisher, water hose. Attached water hose to fire. Vi måste kanske skulle lärt oss vart. Ja, vi måste ha en sån brandpost i stan. För att använda den där. Rescues. Medical bear. Hjälp. Ja. Jävlar, det brinner. Vilken knapp är det för fötten? Du måste sitta. Löser ni det så tar jag hand om den här. Jävlar vad det låter. How are you doing, sir? Jag ger handen för medkit, jag tror han är skadad alltså. Nej, min är slut. Ah! Jag tar med medical bag till han. Ja, jag måste en till. Sir, are you okay? Boys, jag siktar på de röda skyltsakerna. Jävlar, det är bara köttar där. Jag tror det är lite till. Det brinner här inne. Här. Jävlar, det låter.